Det är jättetid på morgonen så. Så att, ja, klockan är sju. Klockan är två. Nej, vi ska åka till Ikebukuro och möta upp Kurara-chan. Och gå till Pokémon Center. Pokémon Center. Iribita. Nej. Tutto Spider-Man. Tutto Spider-Man. Jag har bara tagit den här för att om det blåser så ska man inte se rumpestussen. All of my good stuff. Ja, det är bra. Ja, you know. Jag kan inte dela med mig hur mycket som helst. Verkligen inte. Det här blir fint ju. Hoppas det inte är så värt. Ska vi... Oj, vad... Okej, det här är Flashback. Vi gjorde exakt det här i en vlogg i en ny Ja, men då åkte den upp. Har vi tryckt på knappen? Då blir det lite stelt, då var en annan person där. Har ni sett mina katter då? Fin du är. Vilka då för? Kolla, vi är cute. Kan ni gärna? Cute. Icke. Icke man. Det är gulligt kille. Going outside. Ja, väldigt gullig. Då så. Här bor vi. Varje kväll kommer vi hit. Idag är det lite dåligt väder. Eller? Vadå? 22 grader och lite molnigt. Helt okej. Ja, vi har ju linne och tröja. Ja, det är inte kallt direkt. Idag är det den 15 juni, vilket betyder att vi har varit här i en vecka. Och har lite mer än en vecka kvar. Känns ditt ansikte mindre? Det gör ont. Får du ett smalare ansikte nu, Clara? Ja. Som på Puriku då. Oj, inte så intensivt. Nu är vi på Pokémon Center. Alltså, varför är det så kul med gosedjur? Jag vet inte, men jag vill ha alla. Pika, pika. This is great. We love it here. Kolla på det här. De åker tillsammans med era fisk. Sluta. Det här är att jag är super smash. Mm. Oh, gud vad gulligt. Vad är det så här? Go. Kattparken. På ett ställe där de visar roliga kattvideos på TV. Vi har käkat upp all mat. Vi sitter på en liten isakaya. Bredvid oss här har de en jobbmiddag och de skriker. It's great. Thank you.
room tour. Här bor vi. Och that's it. This is it. Två sängar, nu har de i och för sig bäddat dem ganska fint. Men två sängar, våra resväskor, lite min smutsdräkt, Toto, ett litet bord full med skit. Kallar du mina grejer skit? Ja, det är mina grejer också, eller? Nej, ganska mycket av Prince de... Hotels grejer. Ja, fan. Don't get me started. Här har vårt lilla badrum. Lite dåligt. Min överflödiga. Vårt lilla badkar. Och hallen. And that's it. That's it. Nu är den här kameran lite så här vidvinkel. Så att det ser större ut än vad det är för att... Det är väldigt trångt. Det enda stället på plats med våra väskor, det är här. Mellan sängarna. Vi går knappt att öppna. Så man kämpar här för att komma fram. Mm. Men vi har en nice view. Oj. Över Tokyo. Här nere går tåget. Fina skyskrapor och så vidare. Shinjuku. Igår så hade vi en... shoppingdag i Shinjuku som är The Korean District. Och vi went lite overboard, to be honest. Top-toma. Här är Kristinas ansiktsmasker. Det, alltså, in my defense så var det ju liksom... Det var... nu är det här från lite olika affärer, men på en affär var det 10 för 500 yen. Mm, så 10 för 40 kronor. 10 för 40, 50 spänn liksom. Mm. Och sen några av de här är för fan masker med animal faces på. Och då måste man köpa dem. Alltså jag kan man liksom ser inte ut... gå därifrån utan att ha köpt den. Så man ser ut så här med dem. Det var allt för idag. Och nu tänkte vi sitta här och chilla. Sätta på en face mask. Jag fick en face mask med ett Korean boyband. Jag vet inte vilka de är. Men det känns legit. Okej, ha det fint. Bye!